Det är en onsdag i april då vi besöker Dorotea. Roger Hallin är född och uppvuxen i kommunen och som pensionerad polis så känner han i princip allt och alla. Men hans gamla arbetsplats är inte som den en gång var. Nej, här var det låst. Det är fel dag. Tisdag 10.14. Men kan man säga att det finns tillräckligt mycket poliser i inlandet idag? Nej, det tycker inte jag. För hade man tillräckligt med poliser, då skulle det vara bemanning som vi hade tidigare. Och då är, kanske vi har kunnat börja prata om samma trygghet här som i storstäderna. Och jag tycker ju att man får ta den här nackdelen med att det kanske kostar lite grann mer att ha bemanning i inlandet jämfört med storstäderna. Roger bor idag en mil utanför centralorten i sin gamla hemby Laiksjöberg, där den sista servicepunkten byns lanthandel firar 100 år nästa år, men där framtiden ändå är oviss. Ja, vad är som jag ser det som krävs nu, det är väl att man lämnar stöd till de här små butikerna så att de har en chans att finnas kvar. Och sen även kanske att politiken påverkar lite grann leverantörerna. Roger Hallin är orolig för att affärskedjorna i framtiden inte vill leverera till mindre butiker då det handlar om för små volymer. Och skulle den här affären exempelvis försvinna, då är det ju mycket svårare att kunna nå dagligvarorna exempelvis. Det närmaste är ju Dorotea då. Byskolor som läggs ner, affärer som försvinner och ungdomar som flyttar. Glesbygden har brottats med problemen i många år. Men när Doroteaborna 2012 fick sämre öppettider inom vården och dessutom skulle behöva dela ambulans med grannkommunen, då fick man nog och inledde en ockupation av sjukstugan. Men vad ska man då göra för att bromsa eller vända på utvecklingen? Roger har i alla fall en del idéer om vad som behöver göras. Det kan inte vara några större uppoffringar att lägga ut så att man får arbetstillfällen här ute när det gäller IT-teknik exempelvis. Den är väl utbyggd här och man kan lika gärna sitta här och jobba med sånt där som man sitter i storstäderna. Det är ju en sak. Sen kan man ju också se till att de som exempelvis driver transportföretag och sådana här grejer, att de inte åläggs massa extra avgifter. Och nu blir det debatt här i TV4-nyheterna. Jag säger välkommen till Göran Greider, chefredaktör på Dalademokraten. Född i Vingåker. Ja, precis. Och så har vi från Mariestad, har vi från Stockholms handelskammare Fredrik Torehammar. Välkomna hit. Själv är jag från Visby, men debatten är ju här i Stockholm. Vad säger du om det här reportaget? Nej, men jag känner igen ganska mycket av de där tongångarna från delar av Dalarna, delar av Bergslagen, norra Dalarna och sådär. Ingen har sett en polis på flera år på vissa ställen. Och framförallt det här med lanthandlarna. Man vet att lanthandeln är liksom livlinan. Den lilla lokala butiken, om inte den finns, då är det kört liksom. Så jag förstår ju verkligen, jag tror att det behövs mycket mer stöd just till lokala lanthandlar. Vad ser du när du har sett det här reportaget? Vad tänker du? Ja, Dorotea kommun ingår ju som, tillsammans med flera andra kommuner i ett jättelikt område som ska dela på en polisbil. Så det visar ju att grundläggande samhällsservice inte riktigt ser likadant ut över hela landet. Jag tycker också att det pekar på bristen på infrastruktur, på sätt att ta sig mellan olika delar av landet på ett effektivt sätt. Det är någonting Sverige har underinvesterat i decennier. Och det här är någonting som du brukar prata om också, vikten av kommunikationer. Alltså det är ju helt avgörande. På 60-talet då trodde ju alla att landsbygden helt skulle dö bort. Det som då räddade landsbygden var faktiskt bilismen i hög grad när den dök upp och det blev massbilism. Och det var också utbyggnaden av offentlig sektor. Och de där två grejerna, kommunikationer och offentlig sektor, om det börjar svikta på de punkterna med underinvesteringar eller att det läggs ner saker och ting, då är det verkligen kört. Alltså. Jag tror att idag, om man ska få liv i landsbygden, så en nyckel är just det här med att sluta rösta ner offentlig sektor. Det gäller vårdcentraler och allt möjligt. Det är en av nycklarna, tror jag faktiskt. Vad säger du om det? Nej, alltså jag håller med Göran i så mått att infrastruktur behöver vi mer av. Både flyg, järnvägar, vanliga vägar. Därför, det har vänt lite grann när det gäller investeringarna de senaste åren. Men det är fortfarande mycket kvar att göra. Och extra dumt att införa en flygskatt som inte har troligen några miljöeffekter alls och en kilometerskatt. Om man bara tittar på Sveriges
karta och se ett stort glesbefolkat land så är det ju synnerligen dumt att beskatta själva avståndet. Var det dumt med flygskatt? Nej, det var alltså utmärkt, för att det inte är det det hänger på, utan det hänger på det här med att... Men du sa just att kommunikation är så viktigt för landsbygden. Ja, då är det framförallt bussar och sådana grejer. Så hur ska en tonåring ta sig hem från Borlänge till Dalafloda klockan 10 en kväll? Liksom? Det är där problemet ligger. Om det inte funkar där, då sprider sig en känsla av olust av att finnas i de där trakterna. Det är de vardagsgrejerna, inte det med flyget, som är det viktiga. Vi hörde, flyget är inte det viktiga, säger Göran Greider. Jag tror inte det ena utesluter det andra. För att det ska vara möjligt att veckopendla, att ha sina barn i Dalafloda men ändå i arbetet behöva ta sig någon annanstans. Det behövs både den där närbussen och inrikesflyget.